Klart att den där frågan kommer ställas igen. Varför slog han inte straffen? Spelvändning. Ovojeri får friläge. Ovojeri gör mål. Och istället för 2-2 så är det 3-1 Häcken. En ny omställning. Och Häcken är ruggigt effektiva. I framspelarens roll den här gången Samuel Gustafsson. Och då har John Ovojeri gjort sitt andra mål. Där vinner Häcken boll på egen planhalva. Martin Eriksson, enkel boll upp till Samuel Gustafsson. Och vad är försvarsspelet? Det är ett obefintligt Hammarby försvarsspel. När Häcken vinner boll djupt ner på egen planhalva. Det är en enkel passning från Martin Eriksson. Det är en bekväm passning från Samuel Gustafsson. Och så får Ovojeri det där friläget och gör 3-1. Och det kommer 1,5 minut efter straffmiss.